Hej och välkomna till Sundhult. Nu blev det vinter. Från att ha varit sådär en 15 grader plus så blev det plötsligt kanske en 3 minus har det nog varit i natt tror jag. Och sen så har vi ju fått 15 centimeter snö ungefär sen igår. Men då tycker jag att man kan passa på och se tillbaka lite på hur det var i början på september. Då var det nästan fortfarande sommar. Och då har vi lite filmer i arkivet som vi inte har publicerat än. Från när vi var på Falkenbergs matdagar. Och även lite skördebilder. Och hur vi har tagit hand om en del grödor. Bland annat hur vi gör smörgåsgurka här i Sundhult. Vi älskar ju smörgåsgurka, men det tog väldigt lång tid innan vi kom fram till ett riktigt bra recept. Se vad bra isolerade de är, för att det inte smälter utanpå. Utan snön stannar kvar på pälsen. Jag sa att Thailand har dubbla hårlager. Ett som isolerar invändigt och sen har de det yttre lagret. Där regnet åker av. I det här fallet så ligger snön kvar utanpå. Sätt en timer på 3 minuter. Börja räkna ner från 3 minuter nu.
Den tycker jag ju kan vara rätt bra att folk provsmakar den. Det är väldigt trevligt om det är två sorters. Ja, det tycker jag med. Vad tycker du att den är kanske den Jag kommer upp en vänner med. Det var gott. Ja. Nu har ju burkarna fått svalna lite innan vi lägger i gurkorna. Men kan man ju ha dill också om man vill det i lagen. Men vi gillar den här där det bara är senapsfrön. Senapsfrön, ättiksprit och vatten. Och att vi hade burkarna i ugnen, det var ju för att de ska bli helt rena så att de desinficerar dem. Sen är det även vissa etiketter som släpper. Det är riktigt varmt. Så här, nu får de stå. Sen efter en liten stund så kommer locken ploppa. Då
då kommer det, när det svalnar så kommer det suga ner och bli undertryck i burken. Och sen håller de hur länge som helst. Fast det gör det mycket i verkligheten, för då äter vi upp dem. Tillbaka i verkligheten. Nu skulle den här snön inte ligga mer än några dagar. Just nu så är det lite ovant för korna att skrapa fram gräs under snön. För vi har faktiskt en del gräs kvar åt dem att äta. Det är väldigt grönt på många ställen i hagarna. Så nu idag så får de lite hö här som tillskott. Och de har ju även fått ensilage under några veckor. Egentligen för att vi ville ha mycket tramp på säggplöjningen där det är veketåg. Men imorgon tror jag så kommer vi släppa över dem till en av vallarna där vi tar hö. Så kommer de få beta det gräset där som finns kvar. Och på den sidan har vi också en eluppvärmd vattenkopp. Vilket ju kan vara bra när det är minusgrader. Just här i den här hagen där de går nu, där finns det en bäck där de kan dricka. Vi försöker ju att de inte ska gå så mycket till naturliga vattendrag på hösten. För att då riskerar leverflundra att smittas vidare. För det är så att leverflundran, den har en massa olika utvecklingsstadier. Och det sista av stadierna, då lever den inne i djuren. Vilket då i levern och även i andra organ. Vilket då kan göra att de tappar vikt och inte blir fertila. Och en massa olika symptom kan de få på leverflundran. Och sen läggs det då ägg som kommer ut genom träcken. Och de här äggen, för att de ska kunna gå vidare i att bli larver, det första stadiet av larver, då måste det vara över 10 grader. Så nu när temperaturen har gått ner under 10 grader, då är det ingen fara med att det kommer smitta markerna. Och då är det lite lugnare att låta dem gå fram till bäckarna. Sen är det ett antal flera larvstadier där de går från larven till att gå in i en snäcka. Och sen går den vidare från snäckan till ett annat larvstadie. Och så småningom så hamnar de och kryper upp på gräs in till vattendragen. Och där kan då djuren äta upp dem genom att de äter gräset och så smittas det vidare. Och det där kan alltså ta upp till 4 månader. Ifrån att ett djur skiter ut äggen till att ett annat djur äter upp det. Och det är därför som det då blir på hösten att man behöver vara mer försiktig. För om det då på våren smittas och sätter igång den här processen. Så har det då, när det då har hunnit gå 4 månader och det har blivit augusti-september. Då är alltså sista larvstadiet. Och då vill man då inte att djuren ska beta i vattendragen. Eller in till vattendragen på gräset då. Nu är det så att det har varit lite forskningsstudier i Sverige på det. Men man har i andra delar av Europa har man sett att de kan överleva på vintern i larvstadie. Men framför allt så smittas det genom djuret då. Men genom att se till att djuren går och att vi pumpar upp vatten till dem istället och att djuren bara kan gå ner till vattnet när det är kallt, så kan man då bryta den här smittocirkeln liksom, så att det inte bara blir fler och fler. Nu tror jag i alla fall att jag ska ta och gå in i värmen igen. Och jag säger hej hej från Sundhult.